Mats Andersson heter jag och min utställning heter ju Nature Diary. Och det är ju egentligen en spegel av lite hur min vardag. Jag fotograferar väldigt mycket och försöker förmedla det i mina bilder som jag visar här. Kanske den bilden som fortfarande är med varmast om hjärtat är ju på flickvännen. Och det var faktiskt första sommaren när vi hade träffats och när man då kom upp mitt i natten framför ett 100 meter högt vattenfall och så. När jag såg den här scenen att den här bilden skulle passa bara att hon ligger naken och, liksom, och våga fråga det. Och så gjorde jag, tog jag med mod och så frågade och så sa hon ja liksom, och så klädde hon av sig det. Och det. Jag tror framgången med mina bilder har nog varit att jag går helt och hållet min egen väg. Liksom. Jag har inte tittat och försökt härma någon annan utan jag har gjort det jag själv tycker om. Jag gör mina bilder som jag själv gillar egentligen så att säga. Jag skapar inte bilder att någon annan ska tycka om dem och jag tror det är lite nyckeln till det egentligen. Så att. Förra året var ju helt fantastiskt egentligen för då började med, jag har egentligen inte tävlat sedan 2011, skickade in en gång till tävling sen jag bara låtit det vara och så provade jag skicka in 2016 till först då Nordens största naturfototävling och blev då all over winner där. Och samma år så skickade jag in till världens största naturfototävling, Wildlife Photographer of the Year, och så blir jag då vinnare där. Så att vinnarbild har aldrig sett ut så här innan, så att det har hänt någonting inom, om man säger, naturfotot egentligen då. Jag har ju faktiskt världens bästa svartvita naturbild just för tillfället, tills nu nästa år då, när det kommer en ny vinnare. Otroligt, känns overkligt. Ja. Det här är en helt ny serie med bilder och det här handlar egentligen inte alls om, det är ju inte fotografi med kamera traditionellt utan det är ju rena Photoshop-arbeten. Så att det är en helt ny grej som jag inte har visat innan, så det är premiär här då. Och lite komiskt, jag tänkte inte på när jag sätter ihop utställningen, men det är ju ett självporträtt på mig där jag är naken och så har man på andra sidan min flickvän där hon ligger naken. Den tanken fanns inte, men det slog mig nu när jag gick och tittade på det, så det är lite komiskt faktiskt. Jag skickade till henne att vi ligger båda nakna på museet nu. Så. Det här är ju vinnarbilden då i Wildlife Photographer of the Year på den lilla sparvugglan som jag fotograferat nära min bostad hemma då. Och det är ju en bild som såklart berör mig också. Dagen innan hittade jag ju hennes make död på backen då. Och bilden blir ju som att hon sitter och sörjer och blundar liksom. Men ja, den berör mig också, det gör den fortfarande. Jag kan fortfarande bli ledsen liksom, när jag tänker på att båda ugglorna faktiskt dog sen då. Jag vill att man ska bli berörd, liksom, att bilderna speglar egentligen lite hur jag kände också när jag tog dem. Jag hoppas att det blir så.